say something in Latin. Quo quos gelesti ruitis, aut quod exteri septantuensis conditi? It's Horace. It's wonderful. Do you want some Greek? Ja, här ser ni en scen ur hyllade dramat The Reader. Filmen som just nu orsakar prisregn över skådespelaren Kate Winslet. Inte bara har det hunnit bli en Golden Globe. Nu senast så knep hon även en Oscar-statuett för hennes insats i detta drama om komplicerad kärlek. Men Kates insats i filmen uppskattas inte bara i kulturens finrum. Hennes förmåga har nu även lyckats imponera på Playboy-kungen Hugh Hefner, som enligt brittiska The Sun nu vill att Winslet ska vika ut sig i Playboy. Men där får han nog räkna med ett nej. Av rädsla att fastna i ett fack så sägs nu Winslet har fått nog av allt för lättklädda scener. Go on.